hemma med Fortnite. Jag såg det var fint jag dansade. Ja, fint vet du. Alltså ditt skin, det ser ut som Renegade. Lite grann. Det är grunden typ. Eller hur? Ja, den har ju typ som en hjälm. Jag har den här dust... Det, i den här Battle Passen finns det en Dusty Depot loading screen. I Tiny 98, den har jag. Och det är Old Dusty Depot. Fan vad jag saknar det. Är inte du? Jag saknar också. Jag saknar liksom Old Map. Jag gillar Tilted för att vara kvar tycker jag. Tilted och allt annat. Ja, men Retail fanns ju Old. Ja, jag gjorde rätt i. Pleasant, det fanns också ja. Old va? Ja, och så Salty. Och så Fatal fanns, men det har de förstört med höt. Oh. Anarchy saknade, det var däremot mitt favoritställe. Ett tag. Och så vill jag tillbaka gamla Tomato. Ja, vart landar vi? Tilted typ. Oh. Sorry, men jag kommer vara jävligt dålig nu, för jag har inte kört på ett tag. Samma. Jag borde käka. Ja, jag ska käka snart. Jag gjorde... Jag var bara... Jag tror jag hjälper till att laga maten. Ja, det är nice. Eller... nice. Tacos. Ja, vi kommer också äta tacos. Vi äter det varje fredag typ. Ja, det är typ vanlig rutin på fredagar. Ja, det är vanlig rätt i Sverige på fredagar. Ja, det är typ det vanligaste folk äter på fredag. Det är det. Vad fan ska man annars äta? Det här är ett svårt val. Gråtack eller grön pump? Landar man? Ja, det var ingen annan som landade så det var det. Ja, jag tar en gråtack, ja! Woo! Ännu till tack. Jag hatar tacken. Sen måste jag kolla om det är någon skillnad på hur det ser ut på streamen. För det borde ha blivit. Liksom det borde bli ganska stor skillnad. Eller vad tror du? Från typ att lira på, vet du, 250 till 9000. 2500. Det är som 2500. Ja, jag sa fel. Ja. Men alla gör det. Alla gör det i livet. Ja. Oh my god, Mats, vad fan, du sa fel. Helvete, det är fan illa. Herregud. Nu jävlar ska vi avrätta dig. Sällan, ja, det ligger penigt där borta till dig. Det tackar man inte nej till. Det var lite konstigt. Kan... Först sitter en penit i kistan. Sen går jag ut och då ligger en penit där också. Håller du i den? Nej, jag kan inte få med den. Väntar på mig om jag launchar typ. Det är väl värt att launcha. För vi är ganska långt ifrån varandra. Vänta, jag ska bara ta luta klart detta hus. Nej, det var inget bra där inne. För, är det okej om jag dricker en slurp lite snabbt innan? Gör det. Fattar du vilken drömlut jag kommer ha? Förutom att jag inte har en pump då. Den ligger här vid ingången till det här huset jag är. Ja, jag ser den. Hello! Ah! Snipan där i luften. Jaha, det var en som skrev. Jag byggde in och avrätta. Bra. Den andra grabben är uppe på taket. På mig. Oh. Han är toppen. Bra, Mattsson. Han är död, men det är ännu fler. Aj. Okay.
Så ja. Oh my god. Jag tack Mats om att du hjälper. Det där är bra. Kommer ännu fler. Vad är det där? Förbi oss. Jag råkar... Kom här Mats om, det är lik bandage. Jag poppar medkit. Ja, då kan jag ta bandagen. Gör det. Om det är okej. Jag har fullt med. Oh my god. Tack för hjälpen, Watson. Alltså, du räddade mitt liv, du. Jag fick några träffar på dem. Ja, men det hjälpte mig. Vad fuck är de då? De fega väl ur. Har du minnes eller något? Nej. Sorry. Jag pushar. Vänta, frågan är om det ligger här. Avrätta en grabb. Det är mysigt. Kommer den på dig? Nej. Han är legit ett toppen, han är ett toppen. Bra Mattsson. Hur många kills? Bara tre. Jag går. Det är bra. Bra game där hittills. Att vi klarar oss också, det är det. Vi hade så jävla lite HP där i elhuset. Här inne är det min sista. Så ja. Vill du hitta minis åt dig typ? Precis, menar jag. Såklart var det ingen minis eller någonting där. Jag säger till om jag hittar shield, för då kan du ta den. Okej. Okay. För jag har ju shield. Så ja, en sista till, en sista till. Kom igen då. Nice. Minigun. Fick du ingen shield heller? Nej. Jag fick de här kasta snögubbar typ. Nej, jag fick de här dynamiter. Jag har en sista till, Bra. Kom igen, Mattsson. Nej, en sån här terminal scope det gör. Vad fan får du för piss? Jag vet inte. Undrar om det ser bättre ut på min stream nu. Det borde nog göra. Det borde det göra, tycker jag, men... Jag ser en sista. Jag ser en sista! I Harsskogen. Du tänkte den. Så är jag. Vänta, drick inte två utfall. För det var en sista här. En slurp, exakt. Men jag dricker en till för jag kommer ju... Nej, drick den du. Ska jag ta slurpen? Det ligger en hemsnö från dig här, för jag har den. Ja, för jag tänker inte hålla i den här. Behöver du sniper ammo? Kom så lyftar vi. Jag tar upp minen. Behöver du sniper ammo? Nej, det är lugnt. Hur mycket har du då? 37. Ja, då är det lugnt. Jag har 63. Jag öppnar bara den här. Nej, min launchpad är här uppe annars. Annars kan vi bara ta och lyfta. Nej, vi vill ju ta cirkeln, fan. Bra. Helt upp. Bra Mattsson, du rättar mig där. Vi drar in och kollar det. Tänk skills från tiltet, det är väl helt okej. Och det är 30 pers kvar. Plan, ett plan, herregud. Åh nej. Vart? Hoppas de inte ser oss. Vi kollar här över lite här vid loot lake. Rifta där bortifrån. Jag trycker mig upp hitåt. Jag kommer landa på en zipline. Whoops! Upp jävlar! Jag lockar på planen! Vänta, Grej, kan du klippa det där på min stream? Jag kan inte just nu. Jag snipar på planen! Det där är HV-restyk, du. Alltså, Mattsson. Tråkig du då. Trashkill. Vart är han? Jag flickshotta! Vart är grabben? Oj, jävlar. Vart åkte han? Där. Bibi, jag blir stabbad, jag är död. Fan då. Och jag som är fight här, jag kommer också dö.
den här grabben går ju bara på här. Min grabb jag snipade i planet är död. Bra. Den här grabben laggar. Hade jag tagit ner, men alltså fy fan vad händer? What the fuck? Jag drar till min loot här borta bara. Hallå, du ska ju klippa, det där lär du ju klippa ut. Ey gurra, jag snipade en grabb i planet. Han satt i planet. Och jag gjorde så där och satt den. Kan han gå tillbaka och kolla det tror? Ja, man kan det. På dig kan man det. Lika som jag har. Ey, ett flygplan, fy fan vad nice. Grälla. Ja. Du måste se det där. Jag såg. Han satt i planen och jag bara, da! Och så satt jag den i huvudet eller vad det var. Gurra, spola tillbaks på min stream så får du se. Det där ska jag fan skicka in till HVR. Helt ärligt. Han kommer inte med dig, det är det som är så jävla nice. Nej, jag tar inte planen, jag riskerar inte det. Det var 775 HP. Ey, grälle. Kom här, jag bandage. Men jag kan inte ta nu, cirkeln. Okej, vi går in. Eller, vi hade typ kunnat åka rätt upp i luften, men... Nej, skitigt. Jag kan alltså, inte... Mitt HP är lite sådär just nu. Och jag pallar inte tappa 50 HP för det där. Och så... Nej, och så är det säkert folk där. Där är folk där! Den till grabb som laggar ser ut som. Har du match? Nej. Inte här. 200. Ja, oh, jag har typ också. Vi måste pusha dem. Bra grälla. Spring då! Jävla gubbe! Men du... Alltså, skjut inte på mig! Sådär! Han är taggad! Nej! Oh my god, ett HP har jag! Sen att du tar dem ett HP. Han är död. Bra! Jag tar dem ett HP! Alltså vad gör vi ens? Kasta stinkbombs på mig och kan jag få lite heals då? Ja, jag bandar också. Nice. Jag måste forma. Helt ärligt. Oh my god! Min puls. Du fattar nog den just nu va? Ja. Du, jag... Ett HP. Jag vet inte vad som hände helt ärligt. Jag har launchpad. Jag har inte ens en trap. Nej, inte jag. Jag har bara en launchpad, sen har inte jag någon. Alltså jag vet inte. Jag ska falskt pulla tillbaks på streamen och så. Vi har 10 kills, Mats. Det här är bra. Det ligger ett bandage över. Ja, jag plockar upp det. Nej, min pu... Alltså, vad händer med oss nu? Alltså, Första du och gamen, landa tilted. Kommer ut med 8 kills eller vad det var. Nej, 6 kills. Ja, och sen tar vi... Och sen får jag... Först så snipar en som sitter på planet. Och sen no-scopar jag en. Och sen här kommer sen du... Sen ska jag med ett top clutch. Jag hade ett HP och 12 liksom shield. Och han lyckas inte få in ett shotgunskott på mig. Det är fan... Ej, folk! Jag såg den där borta, ja. Oh my god! Vad händer nu alltså? Oh my god! What the fuck? Såg du? Visst var det han som hade high ground? Oh.
Så, alltså, vad händer? Så, alltså, vad händer? Jag har noll mot. Det här gamet förtjänar vi. Det här gamet förtjänar vi så jävla hårt. Det kan du fan hålla med om. Fy fan, hoppas HVR tar med mig till sådana fall. Jag känner GG på den. Men de här fick smaka. Alla de här 11 som vi har dödat har fått. Aj! Han har aimat sist, han har aimat sist. Adam. Bro Mattsson, gå för cirkeln typ. Jag kommer inte hinna med. Fan, jag som har launchpadden. Jag kommer inte hinna med att komma in heller. Nej, han hade sån laser. Han hade sån aim assist, det märkte du själv. Där dog jag i alla fall. Men jag har 5 kills, du har 7. Nej, ja, du har bandage, nice. Han hade min, men jag kunde inte få med den. Jag kommer inte upp på det här berget. Nej, fy fan, vilka snipes. Vad fan har hänt, Mattsson? Grelle, gå in. Kan du gå in på min stream så kan du spola tillbaks? Just nu. Min men telefon efter gamen, är... kanske. Min telefon har 10%. Whoops! De måste ha landat i träd. Ja, det tror jag. Nej. Han skulle till Blanchan. Men Toap är inte perfekt då. 73, det är jättebra det, eller? Det är lagen trap det ju! Vart? Ja, jag har inte ens en trap. Ej, gå in och kolla om det är en kista bakom dig då. In där. Nej, den är... Nej, de har lootat men tog inte trap. Ja, men du! Åh! Oh! Vad fan är det här? Fan vad otur det har. Hur ska jag kunna pusha den här grabben? Du är i cirkeln, det är lugnt. Men någon kommer stabba mig där. Ta det lugnt, ta det lugnt. Sätt dig typ i den där. Vad fan är händer? Tänk om han får dig igen. Han eller? Vet att jag är här, så kolla om han har editat. Ja, jag vet. Eller så är de andra har sett också. Men nu har han pika lite grann och jag bara, där. Nej, alltså vilket game vi har gjort hittills. Den gick ju igenom. Weep me. Alla heter Weep me typ. Well played me. Och så sitt namn. Fan! Helvete! Men vi förtjänar det där gamet. Vilken jävla aim assist den där som jag dog av hade alltså. Det var grov. Jag ska gå in på min stream helt ärligt. Gör det. Tycker jag är värt. Alltså. Dalen ska få se. Det är nice att jag fick vara med i klanen. Härifrån ska jag. Jag är Tiny 98. Hur kul är det? Nu jävlar ska vi klippa den här. Nej, alltså Mattsson, fan, vilka jävla. Fabbe. Ja, du skulle ha sett på min stream. Mattsson snipen i ett flygplan. Ja, du skulle ha sett mig. Jag plockat 4 eller 2 skåls mot den. Va? Vad är det med mig?
Vänta, men jag ska skicka det där till dalen. Fabi, jag tror jag ska skicka in till HVR. Mm. Det ska du ju lätt, ja. Fan, brukar inte med såna där. Jag kan inte jorna. Va? Jag kan inte jorna. Oj, vilken game. Du kan vara med nästa. Om det är okej, okay, alltså. Mm. Sorry. Nej, jag vill inte vara med. Jag vill inte vara med. Fabbe, du kommer med nästa, det lovar vi. Ja, hoppas jag. Tjena. Nej, man ska doppa över den. Va? Nej, alltså nej. Sen ska jag kolla in honom. Fabbe? Mm, ja. Det sjuka var, först snipade jag ena grabben i planet. Och sen han och Grelle i fight. Då launchade jag bort från dem jag var i fight med. Och så Grelle höll på att försöka hugga sig in. Och då noscopade jag han. 11 meter tror jag var. Med heavy alltså, sniper. Ja. Alltså, du fick in sniperskottet 0,5-0,1 typ. Ja, kund. Innan jag byggde väggen. Ja, du satt ut väggen. Nej, jag. Precis. Jag. Ja, jag satt ut väggen. Det kändes nästan som om du sköt igenom. Är det värt att köpa snowsmith? Den är så jävla snygg backling. Det är ett vintersvärd. Ja, jag vet. Det är så jävla snyggt tycker jag också. Är det värt att köpa det på mig? Jag har 3000 rabatt. Alltså, du vet varför. Ja. Vadå då? Fel på kvinnor. Hur kan du ha 3000 V-bucks? Fråga Mattsson. Mattsson? Han gillar att lägga in. Ja. Såklart! Jag ska ända och då blir jag snipad. Grille, jag har knockat den. Och han la jag in. Vart är? Ja. Du är inte där borta. Det är inte jag som har lagt in, vet du. Nej, jag vet. Men jag har fått 5000 V-bucks nu. Nu ska jag kolla vad HVR. Han är typ hvr.oddshot@gmail.com. Oh. HVR oddshot. Eller typ den där sun, vad heter den? Highland Warrior, den är också ganska ny backling. Tack, det är värt att köpa isen, iskinne. Jaha, jag... Ah! Fan, alltså. Vad händer med snipesen nu? Nej. Du får välja helt själv, Fabbe. Nej, jag kommer. Jag köper så fult. Nej. Död. Undrar vart min jag köpte det nu, man. Men, vad gör jag? Kolla. Jag köpte på senaste. 1, 2, 3, 4, 5. Jag är bland oss reglerna här. Jag dricker min hissa. Han missar. Det kommer finnas ja, en. Jag köpte den skinne. Det ligger ett bland oss. Hallå. Ja, där är det. Jag har en Discord. Död. Easy boys. Ja. Det är så vi gör det. 2 specs till och med. Det är helt okej alltså. Vad håller du på att göra då? Jag! Ja, ta några kills! Boys! Elin håller tyst om du är. Fabbe! Ja? Det är fler här inne, Mattsson. Kommer. Är du säker? Det är en trap där uppe. Ja. Är det första gången? Nej. Är jag någon epic eller legendary? Det är fan illa. Nej, och så... Åh, nej, åh, mina öron! Isak. Det är roast! Isak. Jag känner min modal som att hitta var fan bra. Vad var det för dig, Fabbe?
Lite Isak. Jag har inte hört den ens. Men du vet det som är sjunger kvar. Nej, jag har inte hört någon. Jo, innan du innan dalen drog. Du vet den här den låten. Den var ju fan bra. Jag tycker inte jag vi ska håna. Nej, men Isak var ju med. Och gjorde det. Elis, varför livade du matchen? Vad menar du med det matchen? Va? Lira Fortnite, utropstecken tweak, utropstecken donera, utropstecken disco. Ja, oh, din klan. Tweak? Ja. Oh. Vilka är med i den då? Ja, vi. Alltså, vi bara inte någonting på natten. Nu är jag inte skärm. Vem är invite då? Jag är skärm. Nej, invite mig. Hej Leo! Yoshi! Ja, vänt. Kolla min fula skin. Det ser snyggt. Ha mog! Alltså, är ni i din match? Ja. Oh. Ja, jag kör med er efter den här matchen. Kör med dem ett game. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej, okay, Matson. Och gissa. Okej. Okay. Syp. Ja, han köpte åt oss. Han köpte 2800 åt båda. Köpte han delis också? Ja. Vem köpte? Melvin. Han köper V-bucks typ i alla. Leo. Jag har typ fått 5000 sammanlagt. Han bryr sig inte om pengarna. Mycket trär fick av den där alltså. Mm. Nu hittar jag ju. Är du snabb på att edita nu? Är du bra på att bygga? Ej, han laggar! Är du snabb på att bygga? Nej, de är inte kvar. Nope. Jag har 3 ja, kills. Ja, det har jag. Kör, Elis. Ja, jag hittar inga. Jag kom på det nu. Vad fan är den då? Vadå då? En quad crasher får jag i alla fall. Mm, jag vet. Jag kan vara quad launcher, den var så jävla OP. Fy fan vad jag hatar när folk körde med den. Det står pika där helt öppet. Jag vet, men det är folk överallt här. Uppe på Dusty. Jag pushar de här grabbarna. Jag kan inte ens bygga, vad är det för noob? Vad är det för noob, Mattsson? Han var ju pro player, you know. Ja, visst var han bra. Det var fan den bästa spelaren jag har sett i Fortnite. Mm, jag kände så. Han kunde ju fan. Han kunde nästan bygga, och jävlar. Ja, det är fan GG. Det är mycket, jag kan inte bygga. Eller vad? Nej, bakom. Men fy fan. Han kunde bygga ju lite i alla fall.
Utan trappen där ute. Den där heter Not Dreamy. Det lät som han hade RPG. Ja, jag tror det. Oh. Det är alltid lika nice som att en RPG-nörd. Du kan fan få killrekord hur lätt som helst nu, Mattsson. Och så tar jag den där slurpen. Du kommer kunna få killrekord, Mattsson, vet du. Ta legendary P90 och legendary shotgunen. Jag funderar på att plocka den här RPG:n istället. Istället för P90 typ i så fall. Eller så här. Fyra rockets. Den är jävligt bra. Och så vänster så kommer den. Men nu var det lite mycket rockets här, tycker jag, va? Aha. De är två. Sällan den skadade så lite. Trap! Nej, försök edita dig upp. Där ja. RPG! Bra! Och så, nu är det bara att kubba. Har du launch? Jag ska se till att jag får killa. Det får du nog. Ja, det är lugnt. Han går iväg. Åtta kills. Du kommer få ett nionde. Fan, gå kill record. Ja. Du behöver bara 6 kills till så har du det. Du behöver 7 till för att slå det. Ja, och då är det liksom 11 kvar. Nej, nu var det 10 kvar då. Eller 9 då. Liksom, det är ganska svårt att hitta folk. Ja, jag vet. Fan. Jag kan inte låta så många dö. Men det är ganska svårt att hitta folk. Kom igen då. Kan inte en duo bara vara här? Jag hörde folk. Eller typ en skåd. Ja, det gick. Ja. Nej, som vi lirar i vanliga duos. Fan, det är en som dog. Jag kommer inte kunna gå till. Jag vill att det ska vara en skåd. Ja. Oh, det här kan bli bra. Backstab-läge. Undrar om det sitter någon jävel. Jag kommer inte in i så bra position. Fan. Två där nere i alla fall. Vad fuck har hänt med mitt? No.
Vad är det där för tur? Är det BN igen? Eller jag gjort? Du laddar väl om den? Nej. Sällan han redan har sett mig. Vart den skjuter från? Måste de... Vänta, va? Det var ju i den. De här är bra. Han har sniper också. Till och med har någonting tror jag. Få in en 200 eller 150 headshot där. 26 HP. Men jag vet inte hur han kan få in en sån hög headshot från den där vinkeln. Jag såg ens inte han. Ja, jag såg knappt han jag heller. Fan. Det kunde ha blivit kill record. För det hade varit 9, 8, det hade varit 7 pers kvar. Nej, det var 9 pers kvar där. Jo, 7. Och då hade du haft 11 kills. Ja, han finishar i alla fall. Det är jag stolt över. Oh. Nu ska jag kolla vad HVR... Vänta, men jag vet inte hur man skickar in till HVR. Mailen. Ja, jag vet. Men ska jag maila då? Mm. Hur fan mejlar jag då? Skickat. Jag vet inte ens hur man skickar. Pausat, skickat, utkast, all e-post. Här. Jag vet inte hur man hittar, eller hur man skickar videos. Va? Jag vet inte hur man skickar videos. Kan man inte skicka? Jag vet inte hur man... Prepositioner. Webbviktiga informationer. Nu har jag skickat till HVR tror jag. Hej. Okay.
man ta med det? Prepositioner. Bad boy. Märkte du många som var på samma ställe där? Jaha, du. I Dusty. Ja, alla var ju runt där. För jag hade ju 3 kills när jag gick från där. Från tilten där. Det hade du ju fan. Du fick... Nej, jag kanske hade 2 kills till och med. Nej, du hade väl... Det var jag som hade 3. Jag hade 3. Mm. Jag tror jag ska käka då. Okej. Om ett sånt. Ja. Jag ska nog käka. Okej. Ja, men jag kommer snart. Okej. Vi kör med då. Ja. Hör sig. Detta, jag ska skicka till honom. Kolla Kan vi röra oss ditåt eller? Jag svär. Där går den där. Klippa. Nu försöker de ta lite zon. Jag knockade honom, va? Finisha. Nej, jag kollade. Ändå, vad säger jag? Tjena nu, bror. Hej, Grelle. Kommer snart.
Tja boys, vad händer? Hej David Kranz! Aj, aj, aj. Bebe, jag virar loka. Tjo David och Grelle. Grelle, är du live? Flottigt. Prepositioner. Bär på vilka miljoner. Aj. Den här akon är fin. Kul att man får möta ett proffs också. Men åh, snälla. Jag fick handling för jävla träff.
Jadu lucyp. Jadu Mazon. Co? Maszyna. Cia. Ej. Hype i żabka. Vart är dålen? Hemma hos Ove. Och jag... Foster. Foster. Fucking Foster. Du fucking som fool. Kul att landa blå. Kör du solo? Japp. Varför? Fett kul. Varför? Jag vet inte. Varför? Tycker det bara är roligt. Det är 50% på... Det här, 190 spänn för, vad heter det? Ska du köpa det? Nej. Ska du? Nej. Jag tycker inte Save the World är så roligt. Jag orkar inte göra så här uppdrag. Nej. Det är väl sånt där. Ja, eller man skulle, man gör ju det så. Highland Warrior, den här. Jag ska vänta och se om det kommer ut en nice i shoppen i natt. Det är ingen man. King är du. Du vet där, när Moonfrals, du vet där playskin som jag tycker är snyggt. Som har en klänning. Åh, fan vilken tur träff jag fick. Matson. Vad sa du? Du vet det här skinne... Jag har sett Moonfrals. Ja, det där typ... Den där... Det är... Gör, som har typ en hatt. Och så har grön och sånt. Ja. Oh. Det vill jag ha. Sit down, boy. Det heter typ I. Ja. Jag vet inte exakt hur det, vad det heter. Det var mamma. Ja, jag ska. Men du! Jävlar vad rädd jag blev. Ganska kul faktiskt, tycker jag. Eller full carry. Ibland är inte. Liksom olika... Det är custom, stor stil hos... Vad heter han?
Ja, de menar då att... Ja, då jag då Of course, mate. Of course. What do you mean? Ser. Kul. Det är kul. Fan. Jag kunde inte träffa ett enda skott genom rutan. Det är jobbigt. Jag har en popsocket på min telefon. Jag fick den idag. Av? Melvin. Fisu. Jag ska bara hämta mitt busskort. Fabbe. Tja. Fab. Hallå. Tjo, tjo, tjo. Jag har ökat bitraten ganska mycket nu. Vad har du nu? 9000. Jag hade 2500. Jag såg också 9000. Eller så kör jag 12000. Det blir så jävla mycket bättre kvalitet. Mitt headset också. Ska det bli det sprakar, eller det har börjat sprakat. Hur kan det vara känner, ja, det sprakar. Sprakar det någon som säger något eller? Nej. Du vet när man har telefonen med, så här, mot micken. Du vet så? Ja. Ja, det låter så. Fan. Jag ska testa att koppla ut och in. Ja, det språkar fan. Hoppas det inte är någonting. Det är fan jobbigt i så fall. Men... Aj! Aj! Åh, vad tur jag har! Fy fan! Han, jag hade varit jättesålt om jag hade varit en länga, men helt ärligt. Eller du vet också när man kopplar ut hörlurar? Ja. Då kan du också språka. Lite, vad fan?
Tog ut 3 pers med 1 HP. Alltså fan, jag ska testa att göra så här. Jag testade den här lilla dottern, vet den där. Fan. Om det har gått sönder, då blir jag fan förbannad. Man sa han. Madsson? Ja? Vad är det? Om det har gått sönder då blir jag fan förbannad. Förstår du? Helt random. Ja. Oh. Ganska nytt också. Ja. Vi ska ju hålla det. Det låter såhär. Vad fuck händer med mina shotgunskott alltså? Åh, men vad fan är det för tur de har? Helvete! Jag ska testa att byta USB sen då. Jag tror han råkade skjuta. Jag testar koppla in utan efter matchen och sen annars får jag testa att byta USB. Det verkar vara konstigt i alla fall. Fan vad nice det här svärdet var. Backblingen. Skinnet var ju inte speciellt snyggt men... Fast det var inte fult men nej, det var inte snyggt. Nej, jag tyckte det var fult. Det finns ju snyggare men det var inte fult. Alltså, ja. Språka lite mer då. Jag får damp. Du vet ju också att det är ganska nytt. Ja. Va? Ja. Ni kommer. Imagine to drop the 20 bomb. Is this the moment? Ja men, ja då har jag inte använt den där jag kommer att köpa. Nice. Ett vapen i huset.
Rats och en år värt att leva.
Thank you.
Jo. Så, palupa. Malsson. Tjena! Mattsson och Isak, de är borta och gör någonting, verkar som. Mm-hmm. Vem joinar? Jag är Redster. Okej. Jag heter Anton Fredriksson. A.K.A. Fredster. Fredster! Fredster. Jag kan bli en helt okej solo. Det är fan dåligt att det är såna jävla grej kvar. Dimma. Inte för mig. Det är ingen dimma. Eller vänta. Eller är det bara i era game mode? Ja. Jag kör sneaky silencer eller. Sluta lira det. Redan. Ja, jag vet. Jag redan. Bara testade det. Mm. Jag ser en sak. Jag fick ännu mer webbugs av Melvin. Kul att jag fick samtal. 5000 sammanlagt. Fick du det bara sådär? Ja. För jävla. Det var en del av jävla. Mats, jag känner på mig att det kommer bli nice item hopp idag. Fy fan vilken sol det här kunde bli. Hur mycket kills är det? Det är bra att du har bra. Jag har 7 stycken och jag blir pushad nu. Så ja. Det är bra att det går att bygga. Värt, det går ju bra. Jag har inte fått ett vapen på typ 3 games. Inga match. Åh, vad otur han hade! Åh, vad tur jag hade!
8 kills, 10 pers kvar. Och ingen HP. Det kan ju bli nytt rekord. Ska jag säga mitt HP då? 25-50. Hallå? Tjena, tjena. Hejsan, Freddan. Hejsan. Hur mår du idag? Jag mår bra. Själv då? Nej. Jag mår också bra, det är liksom fredag. Vem mår inte bra då liksom? Fårusten. Sårusten. Fy fan vad jag vill ha bandage. Fave? Mm. Vad är du då? Edit. Edit? Ej, det ska fan jag också göra. För jag lär träna nu när jag kör utan stretch. Oh, Fredan! Mm. Jag har 25 HP. Då hittar jag medkit. Jag bara, snälla bandage, då var det medkit istället. Du ska istället be till Gud. Snälla, shaggjag. Jag tror att, nej men jag hade 50 shield. Det här kan bli en helt okej zon. 25 HP och 50 shield. Då sa jag, jag vill ha bandage. Ja, men då fick jag medkit. Då vill jag ändå shaggjag. Jo, då har du rätt i mig. Då var det ju valt. Ej, Mattsson, vad är koden till den där som du brukar? Jag kan inte den utan till. Jag kopierar den. Varför? Det är bara att söka på internet. Vet du det? Bara söka på YouTube. Jag vet inte vilken man som brukar se. Om det är den jag brukar. Är det Mattsson? Är det Släpis? Ja, V2. Eller V1. Den är så jävla gid. Kör du den, Fabbe? Eller brukar. Vilken kör du nu då? Moonroll. Den ska jag köra. Jag gillar inte Moonrolls. Jag tycker Släpis är skönare. Dalen har lagt en swish, tror jag. För om man skriver kolla swish, då är det klart man lägger en swish. Isak. Mm. Vill du spela en vän? Inte just nu. Och då var det... Du kan säga koden till det. Men jag måste köra Deadit. Men du har kört mycket mer än mig idag. Va? Du har kört mer än mig idag. Men jag har inte kört hela tiden. Jag har typ kört 7 games sammanlagt. Kik vart mig och döda mig igen. Ja men kör, vi känner att du har kört det där. Kul att jag håller på att bli allt där, boys. Jag kan säga koden till dig då. Annars ska jag bara söka upp den. Men varför går det inte att edita när man är utan stretch? Fan, nu var det länge sedan jag körde. Mattsson. Vad är det? Kan jag säga en sak? Den här grabben är så jävla bra. Vänta. Jag har så jävla tur. Han missade sitt skott på mig. Ska jag säga? Vad är det? Toa rulle. Fredag. Mm. Jag går 9 kills till 6 pers kvar. Vad gör du? Det är rätt bra det här gamet. Jag mötte en svinbra grabb, men... Han lyckades missa ett skott och då var det... Då var alltså, det tappat på lite hype i chatten. Man gillar ju när någon har byggt bas högst upp på ett berg.
Ja, faktiskt. Värt att han har stinkbombs. Freda, jag snipade en grabb i luften idag. Han var på ett plan också. Då? Ja, typ som luften. Ja, jag skulle vilja kalla det luft. Matsum. Easy. 10 kills. Hör ni, 10. Nu vill vi inte att det ska komma några fler. Nu vill vi bara... No. För det är en grabb som sitter högst upp på ett berg. Nej. Ni vet att han killar mer än galet. Värt att man kan bygga. Det är egentligen. Men... Jag håller Fredan på att gnälla på saker som jag brukar ha gnäll på. Helt seriöst! Ja, men nu var det mycket att gnälla här, killar. Tre, jag och tre. Kom igen nu. Men värt. Åh, jag har så jävla tur. Jaha. Det hade du såhär. 15 åker kvar. Ibland tycker inte jag att jag spelar bra. Det är bara att jag hade tur. Då blev det för mig nu. Jaha. Vad tycker du som helst. Jaha. Ja. Håll dem här då. Jaha. Räddan är så dålig. Åh. Det stämmer det. Det stämmer. Det är mer bra det. Elva kills och det är två, jag och två. Det är moving. Så det screams. Psych. Spela mot någon. Fem HP boys! Fick du han? Han låg spammen med sin gun. Nej, jag är säker. Jag har förlorat. Jag är säker med sån. 12 kills. Det är en grabb som kommer när jag har 5 HP. Han har 5 HP kvar han också! Jag får in världens träff på honom och så har han 5 HP kvar. 12 kills och kom 2. Matsson, jag är en av min kreativ. Tråkig grabb. Eller så jag måste invita dig. Dalen har sista 2 kronor. Ajajaj, Dalle. I. Matsson, jag invitade dig. Fick du något? Jag måste gå solos. Jag måste grinda solos. Nej! Kreativ dräket. Nej men, Matsson, en mot den. Nej, du är bättre än mig. Orkar nej! Alla är lägger med den, shit. Jag orkar inte skämma ut mig. Men jo, snälla. Sluta ljuma så, jag vill inte. Vill ni? Alltid edit course, då går det aldrig att göra 90s. Jag vet, det suger att göra 90s. Jag landade pleasant, det var första stället att landa. Men åh. Fredan, har du telefon bredvid dig? Ja. Kolla snabbt. Vart är Dalen? Jag kan skicka till snabbt.
måste fan träna. Jag måste fan värma upp i kreativ alltså. Jag tror nu har han skickats. Ja, Freds, du vikar sig mot den i kreativ. Åh, oh, oj, jag råkar gå in den. Ja, men invita mig. Hallå, det tycker tjus. Jävlar. Och sen no-scope hans polare. Skicka inte med Mattsson. Åh, oh, du sa du har inte sett den. Nope. Har du invitat mig? Kör de här för skinny egentligen? Vad heter Cooper. Det? Cooper. Eller Chopper, eller vad fan? Norr. Nej, invita tror jag. Ah, ja, jag är här. Fan, vill du nu skicka till dig? Jag såg det. Vart kör vi då? Jag har en bana. Vi kör med din. Kom. Jag kommer vara väldigt dålig. Ja, du, det, jag också. För jag har kört typ 3 games. Har du typ 5? Ja, jag har kört typ 5 games och typ dött direkt på alla. Nej. Jag splittar straps. Split the straps in your butt. Flat, flat, flat. Spin your butt, run and run. It is going down. Vi står fin bana. Den är nästan lika den är nästan lika söt som Freddans rygg. What the fuck? Men ni skulle höra förut på en sån här innebandy-sak. Då skulle man säga en komplimang till det här. Då när jag gick, då var det någon som sa, shit vilken söt rygg du har. Han sa liksom, han kunde säga vad som helst. Och så var det en tjej som gick igenom, han bara. Eller det var i andra gruppen. Då var det någon som, då var det tjej som gick igenom. Då sa han, shit vilken typ röv du har. Så, 0607. Freddan, jag såg inte den där, ja. Ah, fan. Vart är dalen? Värt att man kan glida också. Jag vet inte vad... Eller jo, det vet jag. Vart? Ja, just det, och foster. Ja, just det. Ja, men Freddan, du... Jag kunde inte sätta mina golv. Värt. Det går ju bra nu alltså. Tack, tack, tack. Nu ska jag ställa mig och teabagga den. Ja, man... Värt, jag suger på att bygga. Ja, det är bra att autobild funkar redan. Nu jävlar får jag bygga upp igen, helvete! Helvete! Vad fan är min jävla slav? Det var lite tur faktiskt att du ramlade ner.
Kul att han har pump och AR och allting. Här glider jag runt på en SMG. Matson. Och den här grabben är inte dålig heller, det är Mr. Savage. Matson, det löser ju du, för du är ju pro player, eller? In my ass, pro player. Du är en riktig pro player. Vi kommer Fabbe och Anton, här kommer jag och är skit. Jag är sämst. För jag är sämst på för... Ah! Fredan! Fredster! Ah! Helvete! Fredan! Mm. Ska du vara med i tweet? Jag vet inte. Ja, du ska. Jag bestämmer. Ja, det tycker jag går. Fredan, kom igen! Fredan, jag bestämmer det. Oh, pow. Fredan, jag skulle gjort det göre. Jag skulle Fredan, gjort det göre. Jag precis ut ur trappen, eller vad man ska säga. Jag vet. Så. Värt att tycka, ja. Oh, jävlar, high round. Också. Get destroyed. De borde nerfa den gråa attacken, den är så jävla bra. Är det bara jag? Men nej! Värt. Vadå, tycker inte du att de ska nerfa den förrän? Men det är inte det. Nej. Jag orkar inte med det så. Fan. Kom igen nu. Nej. Man ska. Nej, och så SMG vad då? Jag kommer på en ny strategi. De borde inte nerfa ett tag. För SMG som fan. Alltså, vill den klara mig från dina traps? Ja, hela tiden. Fredan. Mm. Vet du, nya, vet du, metoden. Vadå? För att, ja, typ få mer kills eller vad som säger. Skjut alltid mot plan. För om, när de pushar dig, de är aldrig bra. Eller vadå, hittills, skjut alltid. Man ska alltid skjuta mot planen. De enda gången jag tar plan, det är när jag vill ifrån någon eller pusha någon. Eller om man vill in i cirkeln. Ja, så. Fan smart det är, Matson. Tack för taktiken. Thanks for the taktik. De brukar inte vara så bra. Men ha avvärt. Hej! Han har samma kombo som jag. Jag tur han har. Fan vad fin han är. Åh! Oh. Ja, det var där för det. Min pump skadar 47. Jag vill se hur mycket HP han har kvar. Han har tydligen 18 HP kvar. Ja, men jag kör. Fredan, byta i mig. Vad har du? Matson. Oh. 3 skott utav 3. Nu har jag sett plan, då ska jag försöka göra din taktik. Som varje gång jag skjuter mot ett plan och så droppar de ner mot mig, då är de aldrig bra. Jag spittar traps åt dig. Jag har den hela tiden. Kanske är så då. Jag har typ 98. Nej, de har typ inget material eller någonting, för de bara tar ett plan direkt typ. De är så jävla sunkiga. Så jävla roa. Men värt att man failar första nightis. Det är roligt att de har AK och jag kommer med en pistol. Woo! Fan, det är grattis Fortnite.
värt att man bygger det man vill också. De har ju typ nerf, eller tagit bort epic pump allt, jag får aldrig längre. Och då förändrar ditt aim. Mm. Faktiskt rätt bra idag. Ja, märkte jag. Det där är kul. Snälla kan... Nej! Yippie! Nej, det är två teamers! Det är två teamers! Teamar de, grälla? Oh. Är det grovt? Alltså, aj, jag hatar inte att dodgea mina traps, eller? Igen, kom då! Men vad fan är det för skorna timma? Åh, Fredan, du boostade ut mig nästan. Nu får de fan ta sluta teama innan jag blir fri. Ah, fan, jag trodde jag skulle landa på dig. Men... Nej. Skulle precis skjuta, men då kommer du... Med din laser, med din hand cannon och pump. De är inte dåliga. Nej. Nu jävlar, era teamers. Än är döda. Jag gillar att dodgea mina traps liksom. Ja du, det älskar jag. Ja, vill du passa det? Sitter han där uppe och campar liksom. Värt, jag kunde inte bygga först. Exakt! Kom då! Jävla jävla timers! Men för att ta ditt aim! Helskotta med min blod! Och nu förstår jag varför ni teamar, för att ni är så jävla... Fredan, du ska nog sluta spela med SMG, tror jag. Ja, jag ska nog köra med handcan, för jag prickar varenda jävla skott. Så jävla dåliga, råa. Så jävla råa människor som sätter sig och teamar. Mogna de här. Äntligen borde de få bann. Jag ringde Epic Games. Ja, absolut. Och fråga, kan de här killarna få ban? Snälla. Jag och mina vänner försöker spela. Snälla. Ja, kanske hon är med då. Jag och mina vänner är så snälla och försöker spela. Ni måste banana doms bananerna. Nej. Yes. Fan. Så ja. Jag skulle precis äntligen. Jag skulle precis bygga en pyramid och så bara. Där nej, jag ska sitta. Ja. Jag är inte alltid med ner. Jag kommer alltid i farliga lägen för att med dina traps. Mm. Jag tänkte typ så jag visste att du skulle edita ner det, så jag tänkte sätta en trap och sen fick jag panik. Ja, det är din ledd. Jag bara motvillig. Alltså jag failar hela tiden på min.
Och här byggde jag in mig om du såg. Nej! Jag byggde jävla... Såg du att jag byggde, hey, vet du? Nej, landa för den här pumpen! Perfekt! Pump! Han hoppade ner och dog han. Vilken smart grabb! Nice! Nu är jag farlig! Värt. Ah, nedå. Snälla, Honey Knight. I alla fall blir snabbare mina traf, men jag vet inte om jag kan binda det till något annat. Jag ska bara ladda mig. Nej! Och så var han inne sådär! Jag får ghost hits! Det är så jävla sjukt spel! Sinnessjukt spel! Det är fan det sämsta spel jag spelar! Sluta med då! Nej! Testa det här Apex Legends, eller vad League, Apex League eller vad det heter. Ja, det. Fredan, har du testat det? Nej. Du har väl hört talas? Ja. Ninja tror jag spelar det. Jag tror han får en del pengar för det. För att sitta och spela det. Få pengar. Nej, det tar storm igen! Fabbe, din jävel! Vadå? Jag dog inte för Freddans trap. Dog Freddan? Så. Nej. Jävlar vilken hit, Mort. Eller vilken hit jag fick på den där. Ja, men hata att man tar upp glider när man gör sådär. Det går ju inte... Freddan, du vet när man ska... Mm, ja, när man typ hoppar ner eller någonting. Nej! Åh, jävlar, jag tror jag... Ah! Pff, hur prickar du den där? Nej. Nej, det kan jag säga. Hur fan var det jamskar mig, Freddan? Jag råkar hoppa kommer ner. Kommer från ingenstans, bara bang! Jag råkade hoppa ner och sen bara... Så. Men alltså, du dodgade min trap igen. Ja, det är klart. Tweet! Jag bara, yes, nu fick jag. Och sen bara, nej! Tweet, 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 clan, tweet, clan, tweet, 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 clan. Nu har jag fått tecken. Ja, då har vi den! SMG också. Tack för nej. Ja, det var din väg. Det här är så tråkigt när man kan 10 HP, vadå? Vadå tråkigt spel? Han skjuter sönder min precis och så får han in en headshot med en SMG. Det är lite jobbigt lägre. Nej! Mattsson? Ja? Oh. Ska vi köra lite dus? Vänd. Värt. Sogo Friends, du får inte vara med då. Har vi inte köra bättre squad pop-up kappa? Ja, men... Ni kör ju creative, så jag tänker... Röker laser. Nej! Jag kallade det, oh, fan! Freddan, om du hade trap, ja vi joinar dem. Freddan, om du hade trap på mig. Nej, om du hade försökt trap på mig, det hade ändå inte funkat. Nej, du hade bara hoppat ut direkt igen. Mattsson, är du i ett game? Nej. Mm. Det är ju. Jag inviterar dig. Madsen! Ja, du inviterar mig. Det, börjar, det här skinnet är inte så fult. Värt.
Vi kan inte, vi måste vänta. Nej. Grälla, hur många get kvar? No scoped. Några 52 pers. Ska vi köra en squad val nu då? Eller trios? Man får inte vinsterna på det. Alltså när var du där? Nej, du är nu ute. Nej, nej. Dog du eller inte? Nej, jag lever fortfarande. Kommer du dö snart eller ska vi köra en match? Ja, han är fight. Det hör jag på honom. Mm. Han dog. Är du Mattsson? När var det där skin ut egentligen? Vilket? Igår. Ja, då sprang inte jag. Nej, det har vi inte alls ut igår. Jo. Nej. Jo, eller i förrgår då? Ja. Det var någonting. Sånt. Nej, det var i... ons... Vänta. Vad är fame? Ja, tisdag natt. Sade. Är det din röstare för fan? Knulla din morsa. Och jag går hem till lite vatten. Fredster. Död. Oh my god. Ska du gå in igen? När kommer Grälle då? Grälle. Men jag lever ju. Men ska du vara med? Ja, men jag får jag såklart eller? Nej. Du måste leva. Ja, boys, jag kan inte köra mer. Vad då? Jag ska köra annat. Vad ska du köra? Vad ska du köra, Mattsson? Men jag kommer in sen. Vad ska du göra? Mattsson! Läfta Mattsson? Mm. Varför det? Jag vet inte. Han skulle göra något. Spela något annat, typ. Nej, jag ska fixa en sak. Jaha. Hur lång tid tar det då? Vet inte. Det beror på. Ska du testa nya spel eller vadå? Nej. Ska du hänga med AB? Kommer snart. Mm. 4 kills och 5 pers kvar.